uppgift 21. Vilket värde har x om 10 upphöjt till negativ 2 är lika med, dividerar med 10 upphöjt till x är lika med 10. Om de ser ingenting så det måste vara 1 där. Okej, okay? Så har vi 10 upphöjt till negativ 2 minus 2, minus x menade jag. Alltså, det är samma sak som lagen säger så här. Potenslagen säger så här. A upphöjt till x dividerar med a upphöjt till y är lika med a upphöjt till x minus y. Så här är minus 2 där, inte minus 1. Det ser ut som minus 1. Minus x är lika med 10 upphöjt till 1. Det vill säga om jag gör negativ 2 minus x är lika med den här hela. Oj, varför kommer ingen? Är lika med den här. Är lika med den. Så om jag har, om jag adderar båda led med x. Båda led med x och sen sätter jag här med 1. Sätter jag här med 1. Så den här är 0 och den här är 0. Så har jag bara x är lika med negativ 3. Det måste vara negativ